Ja, jag tänkte jag skulle bygga en liten kamin av den här lådan här. En sån här ammunitionslåda i plåt. Vet inte om det kommer funka, men det är jättefarligt att elda och hålla på och värma upp ett litet utrymme med någonting som kräver mycket syre. Det här kommer bli ett slutet system. Så det enda som kommer hända är att luft kommer in utifrån och går ut genom skorstenen upp. Sen kommer det vara som en konvektoreffekt, att det är ett rör som suger kall luft underifrån och in genom kaminen och värms upp in i kaminen med hjälp av ett sån här bensinbrännare eller ljus. Vi får se vad som funkar bäst, och så leder ut det som varmluft här då. Lite som en klassisk dieselvärmare. Fast den är mycket enklare och kräver bara lite ström till en liten insugningsfläkt. Vi får väl se om det fungerar. Jag ska börja med att ta bort färgen på den här så att det inte blir några avgaser från det. Så gott det går i alla fall. Och så ska jag måla den med en värmebeständig färg istället. Så det är det vi börjar med. Systemet för skorsten och insug och allting kommer jag använda mig av såna här avgasrör från Biltema. Jag har även köpt ett värmebeständigt glas, kaminglas och lite sånt där shit. Ja, ni kommer få se allting sen. Det är ett experiment, jag vet inte om det kommer funka, men jag tror det i teorin i alla fall. Nu sätter vi igång och tar bort färgen från den där, så ska det nog bli bra sen. Jag tänker jag ska börja med att ta bort färgen på burken så att vi slipper få några problem med det sen när vi håller på att elda den här och sådär. Och det tänker jag göra med sån här Rust-Oleum paint stripper. Så där ser den ut. Liten burk med någon slags geléaktigt i. Det är inte så trevligt att hålla på med inomhus, så jag ska gå ut och göra det här faktiskt. Men jag börjar med en sida, får vi se. Ta lite i taget så att säga. Så jag går ut och har på lite av det där, får vi se. Man ska ha på ganska mycket av det här. Ska det få verka här sen. Så kan vi ta den, och så tar jag en insida här också samtidigt när jag ändå håller på. Sen ska man vänta någon timme tills det börjar på att reagera det här.
Därför att färgen inte hade härdat än. Det är sån här värmefärg. Och den ska man värma upp några 100 grader innan den härdar. Så det var därför det blev så där. Där har vi då kaminen. Färdig nu att installeras. Här är insuget. Det kommer sitta bak på fiskearken. Och här är skorstenen. Och ja, som sagt det blir ju ett slutet system i den här nu. Så att inga gaser eller inget syre kommer tas inifrån själva fiskearken. Så jag hoppas det här funkar nu. För då är det ett bra koncept för mindre ytor som man vill värma upp. Men vi får se om det funkar. Nu ska jag fästa kaminen på den här. En rostfri sån här. Ja, det blir gjort till för någon ugn eller någonting. Och den ska jag sätta där bak. Och sen sätter jag den här på plåtväggen inne i fiskearken. Så det jag ska börja med det är att göra ett hål där för insuget. Jag sätter lite sånt där på över varje skruv. Bara som lite tätning där. Inte vackert men nödvändigt. Ja, då ska vi se då om det här passar. Så, någonting. Det ser ju ganska bra ut det där. Så där, nu funkar kaminen, den är installerad och klar. Och nu är det väl bara att åka ut och testa den. Men det tänker jag visa i nästa video. Nu vet ni hur jag har byggt den i alla fall. Så kolla på den också får ni se.